Hallå tillsammans, det är ny video på Pontus här och det är en ny video och nu är han och det är division faktiskt. Vi kör första matchen, hade Jackson Martinez i form av en mål på huvudet. Ja, det har blåsat. Men vet du, ja, Jackson Martinez och det här är en ganska viktig match. Vi ligger under med 7-0, eller 2-0 i 7 minuter fast han är 2-0 mål, ett hörnmål som han gjorde nu. Och det är jävligt dumt. Nej, alltså han små går för runt 500 000. Igen. Men alltså han kör ju bara huvudet. Jo. Alltså det går att dö då. Därför. Men! Nu kommer ju 3-0 för dem. Alltså det var dumt med 3-0. Men Nick. Alltså! Alltså han kan ju bara göra Nick mål. Jo. Inte båda, ge mig det. Vi vänta. Ja. Jag ska ge en sak. Oj, nej, jag råkar lämna. Nej. Pan! Huska. Ny match. Nya mål. Nej, jag ska. Du kommer inte vinna det, Pontus. Tyvärr. Boom, boom. Non-rare based here, Draxler. Jag känner på mig att jag kommer ha typ Draxler. Nu. Nej. Det känns som att jag kommer ha Draxler. Jag tyckte det är nu. Ja just det, vi spelar in. Så. Nej. Han hade sett en väldigt bostad. Boring team. Jag kunde inte trycka i någon i alla fall. Boring team. Nej, det är säkert så huvudet. I hate you, man. I hate you. Maria ligger i vinkel och Guardado. Man ska ha Ibabo. Det är väldigt tydligt att inte han har Ibabo. Och så Menes. Han har inte Klini. Han har inte någon så här mycket stark drift. Aj, alltså vi är 3 minuter innan. Nani! Vilken. Han har säkert att han har blivit jag. För att det här är hans andra så här sweaty, vad man kallar det. Men alltså, det går inte bra för oss. Det är säkert 3 år han har skjutit Palace borta. No, not the crystal palace. Bye. Oh, my God. Den här är faktiskt en episod av Neymar, vägen till Neymar. Och vi ska försöka samla till Neymar och få en... Fast Phil öppnade ett pack så vi gjorde det så vi fick skräp. Ja, men Neymar, det var en miljon för Neymar, så Zlatan. Och det hade precis kommit ut, då tänkte vi, eller jag, ska få honom, men det fick inte, eller någon, tänkte jag. Men, och det är match. Men det är i alla fall 100 kronor, det är bra, och på lag och... Nej, men jag är lite sjuk och... Ja, men, vi kommer få 100 kronor. Och på lag och går över 100 kronor. Rahim. Man ska köra Guigui när man spelar in någon gång. Ja! If you buy coins, check out emoji. Jag är nästan... Om du köper lite FIFA coins, så gå in på... Footcoinslegit.com. Eller gå gärna i Kapten Gull och skriv gärna att det var Pontus Blomme som hittade på. Ja. Då får ni 5% rabatt, eller jag skojar, men då... Så kan ni få se mer pack-up, så lite mera. Oh, jag tar... Wait, just kanske...
Och banana challenge. Men det är vi har wager för er subscribers så ni kan skriva era Xbox. Ja, och ni har Xbox och sen kan vi säkert fixa så att vi kör en pingslip mot er. Ja, som vi tänkte pingslipa. Vi tänkte väl ut tre stycken vi ska pingslipa, eller ja, det är en lottning sen. Ja. Och det är 1-0 också. Ja, så. Men alltså, vi tänkte också... Men jag tar snacket så kör du då. Men vi tänkte väl ut tre. Vi tänkte väl ut tre som ska köra pingslip. Ni måste Xbox. Skriv gärna på kommentarerna eller på Instagram eller... Ja, vad heter det? Vad ni så här heter. Eller på Xbox. Så låter vi ut tre som ska köra. Tre. Och sen... Tre. Jag som vill inte kontos. Det kan vi göra någon gång. Nej, jag vill någon gång, men... På video. Ja, men... Så ska, men vi vill gärna... Ifall ni vill så kan vi gärna köra Wii mer och vi kommer... men... Jag bara säger... Men vi... För att vi ska låta upp tre stycken som ska köpa... Vi ska köpa Pinsley mot. Så... Som... Nej. Men så måste... Någon av er kör wager med oss för att vi vill gärna köra en wager innan vi börjar liksom pingslippa. Om ni förstår vad jag menar, så jag inte bara pingslippa så här, så har jag inte kört någon wager. Ja, och om någon så här vill wager med max 5k eller minst 5k. Ja, och 5k upp till 50k eller och 50k. Då kan jag och sen och sen väljer vi ut tre som är pingslip, så de kommer köra pingslip, jag kommer kontakta er och så. Men, ja, jag skulle bara säga det var en information liksom. Och ni kommer få, det kan vara olika, typ den som är lottas först, ja. Först den kommer få den så här, bästa pingslipen. Ja, det kommer få. Och den så här, som är mest värd. Ja, fast ni måste gärna subscriba om ni ska köra wager måste man göra lock-in. Ja, men om ni ska bli valda som pingslip måste ni subscriba. Ja, ni måste subscriba och gilla videon eller ni måste subscriba. Om vi får 10 subscriber. Nej, men om vi får 50 subscriber så kommer vi köpa 1 miljon FIFA coins. Nej, men... Jo. Ni tre som har Xbox och vi kör liksom pingslip eller wager, då så måste ni subscriba. Eller wager då måste man inte det heller. Nej, det måste man med pingslip då måste man subscriba. Ja, det tänkte jag säga. Men wager kan ni skriva på. Ja. Just det, ni kan alldeles på Kik också. Du kan alldeles på Kik, jag heter Pontus.6 och på Instagram heter jag Pontus_02here. Ja. Men det var liksom bara så att om jag väljer tre som kör pingslip och den första, den största kommer nog vara 50k säkert. Andra, det kommer säkert vara 25k. Och sista, det kommer nog vara 10k bara. Ja. Så om ni vill, om ni skriver så snabbt som möjligt så kan ni bli en av dem Den som skriver först, den kommer inte bli vald. Vi kommer bara välja. Vi kommer bara liksom tre stycken liksom. Vi kommer inte liksom så att de tre första. Vi kommer bara ta tre. Ja, men om ni vill se pingslips. Då måste ni subscriba och fan gilla den här videon. Subscriba måste... här. Nej, jag ska. Så måste ni subscriba och kommentera och bättre vad ni vill se för videor eller av videor och vad ni vill ha eller om ni kör pingslip eller wager. Ja, men tja. Nej, men vad fan. Jo, men då den videon blir för lång, då kommer det bli lite uttråkande, då kommer de inte. Men okej då. Hejdå.